Ali por aí. Come here, Ali. Direct, come here, Hugo.
Chi la diretta gli occhi Thank you.
Kolla bak, kom igen nu är där jag. Upp, upp! Kolla. Bra, guys! Thank you.
Elliot. It's up front, Elliot. Thank you.
domaren har dömt. Just. Ja! Kom igen, guys! Fortsätt nu! Hjälp han, grabbar! Oh,
Och gå André in i den. Fram, fram. Det är bra. Jobba, jobba, jobba där! Pressa, pressa killar! Det är bra! Kom igen guys! Fokus killar! Fokus! Stanna kvar där!
Kila, jumo po! Fra fono, Mati! Fra fono! Inte poco! Fra fono! Se hör honom där, bra!
killar, en grej. Där, där! Bra boll, Benson igen! Bra, Hugo! Hungry on you guys. Four. Name killer! Det är bra killar, ni har. Alla har. Bra. Hopp, hela vägen. Bra. Hopp, hopp, hopp. Bästa, bästa. Hela vägen. Han.
Leo, inte alla i mitten. Ta du lite åt sidan nu. Lite åt sidan där. Så har vi mer ytarna. Han ska in och ut och sen in. Ut och sen in. Då får du bollen. Det är din person. Bra person. Hela vägen, då ska du vända. Han ska inte vända. Kom igen, nästa, nästa. Bra, bra honom. Pressa, pressa där. Han ska inte fram. Ja. Han ska ut så Allen kommer vänster, okej? Benson, ta den! Benson, ta den! Sista gången går ut. In i mål, Benson! 3-4 har först killar! Hej, framför! Allen! Victor, framför honom! Kom igen, mannen! Nästa mål då! Vänster, du kör höger. Du är anfallare, lyssna. Du ska vara precis som han ligger där. Han lyckas ska klara sig. Det ska vi vinna! Okej, André, jobba på! Lön, håll mer brett! Annars har ni ingen spel, va? Pisson, Ali, gå. Så byter du sig. Gå.
Kom igen, du väster, väster, väster nu. Bra där, Allen. Allen, du tar den nu. Du tar den, Allen. Allen, ta den. Marchiere, marchiere, Andrei. Dove marchiere chi là? Bro, Ali. Bro, chi là? Come Ali? Bro, Andrei, Ele Allen. Ecco, mi sono hanno da. Sista nu, sista Allen, kom igen. Sista som händer, kom igen killar. Det var på. Kom igen nu, sista. Kom igen, kör vi in. Kom igen, kör vi in nu, kom igen.
Alternativi, raga. Potona, Kile, potona, guys! Elliot, there in mitte, there. There in it. Hop, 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 Eli, there in it! There in Eli! Here, make it, bro, Eli! Let's go, Kile. Let's go, Kile. Yopa, yopa, there, Kile! Hop, and that's it, that's it. Go, go, Eli! Go, Eli! Go, Eli! Go, Eli! Go, Eli! Go, Eli! Cola qui là, cola qui là, chi la ne la venta, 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 Elio!
Tona, guys! Ali, thank you.
Guys, put on a killer! Put on a killer! No, come in guys, bram, bram.
Viktor, kom Viktor. Viktor, kom. Vi byter, vänta. Stopp, grabbar, stopp! Han domaren. Kom, vi byter nu! Låt Benson göra det! Thank you.
Kom igen Ali, det är din! Ali, våga, våga! Det är din boll! Vinna, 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 vinna den! Andra sidan!